Hej och välkomna tillbaks till Pokémon Ultra Sun. Vi har kommit ner till den här, vad ska jag säga, stranden. Den med svarta jorden, eller svarta sanden. Som hon pratade om, hon den gamla damen. Så nu ska vi ta oss vidare och hitta Happo. Does this team something battle? Vad vill sightseer Jamie slåss med denna morgon? Hon har en Sandshrew, så det var... Kan ha bättre Pokémon. Om jag ser lite förvirrad ut lite då och då, så är det mest bara för att jag håller på att skydda rätt gym. Jag försvarar rätt gym i Pokémon Go samtidigt, så är det någon som börjar attackera så kommer jag snabbt ta och börja mata lite. Men det är ingenting som kommer ta så jättemycket tid av mig. Vi kör vidare här. Det är ingenting som kommer ta så jättemycket tid av mig, utan jag visste att det skulle vara vanligt. Utan vi bara... Nice. Utan det kommer ju bara gå väldigt smärtfritt. Bara lite golden rare som ska matas in när den är nere. My Pokémon didn't get infused with power. Det var där felet låg. Man kan simma här. Tror det faktiskt. Ancient Pony Path. Såklart man ska möta en Pokémon. Okej. Strunt i det, man. No. Skald. Vänta en. Vatten. Det första vattnet är... så klart det ska man inte nå. En gastrodon. Vi testar bara kasta en quick ball, så vi se ifall det händer någonting. Fångas det inte så fångas det inte. Tjing! Pokémon till Dexen. Jag bara behöver 8 eller 7 Pokémon någonting i Pokédexen till för att kunna bygga upp min sista ö. Maxa den också till level 3. Gastrodon har blivit tillagd i Dexen. Just det, sen så det är utvecklingen av Shellos. Om jag säger det. When it's attacked, it gushes a purple liquid that's not poisonous, but makes Gastrodon's meat bitter and inedible. Så den blir typ oätbar ifall fast den skulle bli attackerad. Testa fiska i det här. Fina bubblorna. Kanske det kommer något intressant. Jag vet inte om Delmais kan ha a big pearl, så nice. Oj, den flyger. Nej. Det blir en massa fel. Där var den. Oj. Oj. Whale, okej. Den attackerade mig också av alla grejer som vi kunde göra. Eller inte. Testa en quickie på den också. Jag tror Whale utvecklas till Whale level 55. Det är ganska högt i alla fall. Så det är ganska bra att kunna fånga en sån här höglevlad Sweetie. Hade varit kul om den var shiny. Med tanke på det föregående Pokémon-eventet som vi hade.
Och Neuburn kom upp till level 60. Nu ska vi se. It swims along with its mouth open and swallows down seawater along with its food. It sprays excess water out of its nostrils. Nostrils. That's bra. Ingen nickname och till boxen. Attackera det igen. Bitsiga Pokémon i vattnet här. En oil med. Där ska börja. Den är i princip den är identisk med den andra. Kan ha bättre even, men ja. Kunde varit shiny också. Max Reborn. Rätt fräckt allt det här. 9. Sen vi går sakta fram till denna. Och se vad vi kan fiska här. Nothing be biting. Nähä? Nu blir det en fisk. Eller något annat. Kanske delmajs, jag vet inte om det kan spana här. Oj, nej. Den här är väl för rätt. Bra. Så jag skiter i den också. Tänkte jag att vi bara ska kolla läget här nere. En Tentacruel. Jag tror jag fångar en sån. Japp, där har vi. Nice. Nu tar hela luften går lite på den här lite. Oj. Nej. So, all right, choice. Great. Det enda som hände när man tog denna var ju med på att man kom vägen runt och fick en kalcium. Hello, swimmer. Instead of a fish Pokemon, a trainer appeared. Han är väldigt, väldigt fyndig, vet ni. Den här simmaren Derek. Dragal. Så vissa av de här Pokémon som jag bara liksom, aha. Dragal. Jag var inte så jätteinsatt i generation 5. Så det är förmodligen generation 5. Kanske någonting i generation 6. Men det är med största sannolikhet så är det generation 5. För den generationen är generation sen.
borttappad generation för min del. Slänger ett Raichu. Så. Och Gorillapod till level 57 treant. The trainer brought me defeat. That's me. Då går vi vidare med en trial. The ruins of hope. What is this place? The air feels so oppressive. But if we go in there, maybe Nebby will return to normal. The people believe that the guardian deity of these ruins, Tapu Fini, can wash away any impurities with its mystic water. That sounds promising. That's right, it does, Lurksy. I'm going to give it my all so that we can return Nebby back to normal. So, just you wait, Nebby. This time I'm going to be the one who saves you. Come on, Lurksy, let's go. Samlat plötsligt mod. Den lilla tajsabiten. Just det, den nu vi ska använda oss av. The champ! If we're going to break a path, we need to move these huge rocks. And that's what Hapu's grandmother said, isn't it? I don't think I can do this. It's heavier than words can even express. We'll have to borrow Machamp's formidable strength for this task. I read about this in books. If I remember right, it said, when getting around from a powerful Machamp, trainers can activate Machamp's shove by standing before a rock and pressing B. And if we find ourselves getting frustrated, we should probably remember to step outside again for a bit of perspective. Så här kommer ännu ett pusselspel och jag menar, det är väldigt simpelt. Här säger vi börjar komma förbi här. Flyttar på den så kommer jag inte kunna göra någonting med stenarna. Men gör jag så här istället. Ska jag putta in där och välja Champ Shove. Men flyttar jag ner denna hela vägen ner. Förbi den här stenen. Man kan flytta 2 stenar samtidigt. Det finns inte. Flyttar man ner den hela vägen ner hit, så har man då möjlighet att flytta ut denna där. Och sen så kan man skapa sig en väg med hjälp av denna stenen när den ligger i hålet. För det är inget sånt här oändligt hål, utan hålet är lika stort som stenen typ. Så är det liksom, har man hållit på att klödda här lite och kommit vidare, så är det bara att gå ut och sen så gå tillbaka, så är stenen återställda. Men nu när jag satt ner den så är de inte återställda. Nu sitter de där var de sitter typ. Nu ska vi se här vad som händer. Så jag har varit ute nu och spelat Pokémon Go i typ 2 timmars tid. Inte en nästning. Så fort jag kommer hem och sätter mig ner så börjar jag gäspa. Det är inte det som jag är trött. Jag bara gäspar. I've read about them, you know. Alola's sacred ruins and the guardian deities worships within them. They go wherever they want, so it's not easy to meet them, according to the books I read. But if they are summoned here at the ruins, they do sometimes appear. Måste verkligen lära mig säga ruins. The book says that they are capricious. Encounters with them do not always end as you hope they will. Maybe that explains why even coming here to these ruins hasn't awoken any response from Nebby. Oh, there's Hapu.
I give my thanks for a great blessing. As Kahuna, I will do my best for the people and the Pokémon of Alola. Vi har en ny Kahuna. Oh, so you two were watching. The Kahunas are chosen by the Pokémon we worship here in Alola, our sacred guardians. They are chosen from among the people living on the island each guardian watches over. Lily told me that you're pretty new to our parts, Lurksy. You came to Alola from far off. You must really be something then. I heard that how you were giving a sparkling stone by the Tapu, even as a stranger to our shores. My grandfather was also chosen for this honor, the honor of being our island Kahuna. But he died suddenly some years back, and we were left without Kahuna on Pony. I tried to follow in his footsteps, but I was not chosen by the Tapu back then. So I set out on my own sort of island challenge, traveling Alola and trying to grow stronger. Lily, the Kahuna you wish to meet is right here. Oh, of course! Then please, Kahuna Hapu, tell me about the legendary Pokémon. So, you want to know about Solgaleo, who we pay tribute to at the altar of Sun. I must go after my mother. She disappeared off into some far-off world, and a fearsome creature lives in that world, a Pokémon called Necrozma. That's why I want to ask the legendary Pokémon for its help. The legendary Pokémon is the only one who can go back and forth between worlds. A world where beasts reside, I reckon that must be the kind of world you find at the other end of those holes that open up in the sky, just as my grandfather once described. Alright, I will tell you what I know. Oh, thank you, Hapu. But what I know is not much. Just that there is a ceremony held for the legendary Pokémon at the altar. A ceremony that uses two particular flutes to somehow give the legendary Pokémon power. This is the Moon Flute. It seems that my mother had it. Oh, that looks to be the flute that used to reside at the lake on Ula Ula. The other is said to be held on Exeggutor Island. I do not know why there of all places, but it has been passed down that that's where it belongs. Exeggutor Island. I think I've read about it before. It's an uninhabited island off the coast of Pony, isn't it? Right. Yes, and no reason to dally here. Let's go and speak with Mina. Lily, you take Mudsdale. We proceed to Seafolk Village. Village. Alrighty then. Vad händer med mig? You reached out and touched the statue. There's no reaction from the statue. Nej. Det var kul när man... Okej, nu pyser vi neråt. Om vi bara ska gå till Seafolk Village och inte göra någonting, så kommer jag ta flyga dit istället. To the Seafolk Village. So, let's fly. Där har vi dem. Let's go. Yeah. Thank you, Hapu, and thank you, Mudsdale. That's what friends do. Friends? An amazing trainer like Hapu considers me a friend. I'm so glad I got to meet you, Hapu. To journey to Exeggutor Island, you should speak with Mina. She can help arrange a boat for you. I shall be wishing for your safety.
Move in. Ja, någonting som hästar säger. Mina. Undrar om jag måste slåss med henne först kanske. Let's go! Did you find out anything useful? Yes, and Happy was made the new kahuna. Little Happy was? We've been having an old man Nano look after our grand trials up until now. Now we've got our own little kahuna, that's great. Yes, Happy will do her best for her late grandfather. As I must do my best for my mother's sake and for Nebby as well. And so, there's a place that we need to go. Exeggutor Island. Exeggutor Island, oh, where the flute is. Right. Well, in that case, we'd better get to the chief. Did you call me? Oh my goodness. Okay. Nice to meet you. I'm the chief of the Sea Folk. I couldn't help overhearing what you said, so why don't I get you to Exeggutor Island? Oh, thank you. Hold up there, little lady. It's Lurksy who will go on this trip. He's a trainer after all. And Exeggutor Island is a pretty crazy place. Ha, that's true. There are some crazy creatures on that island. It's one thing for a trainer to go, but if you're not a trainer, you should just trust your friend to take care of this task for you. But Lurksy, I got this. Oh, you're right. I'm sure you and Gorillapod can handle it better than anyone else could. I'll wait here for you to come back. And while we're waiting for Lurksy, I'll make you model for a picture, Lily. Dags att mata Pokémon. Så de ökade i den här Magikarp-båten. Liknar väldigt mycket den här Pokémon, eller Team Rockets Magikarp-båt. Exeggutor Island. Och här uppe ligger förmodligen den här flöjten. Där är den. Exeggutors. The effects are low on Exeggutor. Ha! Here we are at Exeggutor Island. I heard that this place used to be a trial site, though that was a long time ago now. Looks like the fellows are even more worked up than usual. But they're always a noisy bunch, it's probably fine. You go on, good luck. The coconut Pokémon Exeggutor is acting a bit odd. Swag! Va? A wild pincer appeared. Men den jag ville möta. Boom. Bug versus bug. Silver nu till level 55. The Exeggutor is waving its head around, happy now that Pinsir was chased off. Aha. Jag tror nog jag bara måste möta de här 3 Pokémon som finns här. Som håller på att räka eller bara 3 Pinsirs. Du vet ju vi har en laguppställning och vi har en attack. And another win.
Och samma sak här, blev glad för att för att pinse försvann. Och här har vi Exeggutor nummer 3 som är lite stissy. Och samma sak här, ännu en pinser. Roligare Pokémon finns det att möta. Mata lite Pokémon. Mudstale grew to level 55 och Mudstale wants to learn Mega Kick. Ska se vad Mega Kick är för någonting. En normal type. Nej, gud vad kommer den. Det skulle vara en bra attack. Normal definitivt med någonting. Jag har inga stäb har den, men inte något annat. Vad säger de då? Jaha, the Exeggutor lifted you up in thanks. Men jag vill in i grottan först. Och utforska som vanligt. Ska se om det finns någonting här runt hörnet. Och mina Pokémon hela den revive fick vi. Jag hade inte. Jag trodde det var en grotta på en liten. Ett litet fack typ. A sturdy looking rock. Yeah. Sticker. Men alltså inte mer här. Då tar vi och gör uppåt helt enkelt. Och in där, ingenting här. Det nu var flöjten kvar. A flute is placed on a very old pedestal. Will you take the flute? Oh yes, I will. You obtain the sun flute. And... Hej! Slutade det regna? Reflektera inte ens att det regnade. Welcome back, Larry säger. Jag ska bara ta sig och checka lite snabbt. Ta bort en Pokémon i bagen. Jag har fyllt min bag och ingen shiny. So, welcome back, Larry säger. Now you've got to play those flutes up at altar, I guess. The altar can be found in the deepest part of West Pony Canyon. Those Exeggutors sure took a liking to you. You've clearly got something important in you as a trainer, if Pokémon like you that much. Okej. Trevligt att höra. Jag ska börja som säger, jag måste försöka på en Delmice lite snabbt nu igen. Jag tyckte bara det var så snopet att den försvann sist på grund av just first impression, att den försvinner. Om man skulle göra någonting fel. Jag har typ 1 minut på mig att fiska lite och se ifall dyker upp någonting. Men, ja. Inga sådana fina bubblor där inne. Eller inget bubbligt vatten överhuvudtaget egentligen. Vi pyser till centret och healar upp oss och sen ska det vara för idag.
I nästa avsnitt så ska vi ju då iväg och gå djupare in i grottorna och komma till the Sun Altar, eller vad det heter. Där man samlar Solgaleo. Så. Och sen så kommer man ut. Så kommer man här uppe. Perfekt. Pony Wilds. Så, då fortsätter vi på det här spelet imorgon helt enkelt. Vi ses i nästa avsnitt. Tja!